Lars strax utanför Ludvika. En lantlig och stillsam idyll med vidsträckt utsikt över stora delar av Ludvika-bygden. Här, bland de utspridda gårdarna längs bergets sluttning, rådde lugnet och tystnaden. Men så har det inte alltid varit. För inte så länge sedan var det här en by satt i skräck av en våldsam liga som terroriserade trakten och som gjorde sig av med misshagliga personer. Det här är historien om Halvarsligan och det fasansfulla år som slutligen ledde fram till mordet vid Främmenberget. En historia om hämnd, svartsjuka och en ökänd mördare. Upprepade bud om grymma dåd och våldsamma handlingar, planlagda och utförda med stor listighet och omtänksamhet. Historien tar sin början sommaren 1912 med den man som just nu går genom skogen och närmar sig Halvars. Våldsam stråtrövare som för en kort tid sedan släpptes ur fängelse och som nu återvände till sina hemtrakter. I hans fotspår följer rån och överfall, våldtäktsförsök och mord. Thank you.
Den 59-åriga Carl Ludvig Henning Granlund kommer nu till byn Mässan vid sjön Väsmans södra strand. Här får han hyra en liten stuga och till en början leva han ett ganska ensamt liv. Men det dröjer inte länge innan han lär känna hemmans ägaren Johan Oskar Hedman uppe vid Halvarsgården dit han brukar gå för att köpa mjölk. Den jämnåriga Hedman är i hela bygden känd för att vara ledaren för den beryktade kriminella Halvarsligan, och de två likasinnade finner snabbt varandra. Vilka eller hur många det är som är med i ligan vet man inte, men Granlund blir snart en del av den, och i medlemmarnas närvaro och i dryckesslag kryper snart hans gamla personlighet fram med nyvässade klor. Och nu vaknar ligan med nytt liv, något som varslar illa för bygden. En dag sprängs en dynamitladdning utanför huset hos en man vid namn Berglöv. Självaste kronolänsman Gottlibsson blir beskjuten en dag när han är ute och ro med sin familj på Väsman. Kulan vinner strax förbi familjens huvuden. Sommaren 1914 brinner Karl-Erik Hedmans bostadshus i Stensbrofallet ner till grunden. Mordbrand misstänks och alla har sina aningar, men inga vittnen finns. Familjen Trogen får en natt ett hagelskott in genom fönstret. En lampa går sönder och skottet snuddar hustrun Anna Gretas ena kind. I det lilla huset på Hälla bor ett nygift par vars man nyligen tvingats vittna mot Halvarsligan. En kväll kommer en lång häschestång infarande genom fönstret så att glasskärmorna yr. Stången far över mannens axel och slår in i sängen där parets lilla dotter ligger och sover. Alla klarar sig dock utan skador. Halvarsligan. På sista tiden håller sig rätt så lugn, men nu tycks den ha börjat sitt liv igen. Redan när jag för flera år sedan tillträdde tjänsten var denna liga i verksamhet. Och de sista åren har det knappt varit det enda team som inte någon av dessa många medlemmar fått stått inför häradsrätten. Men att få fast dem har varit värre. När det gäller att få vittnen där uppe så visade det sig i allmänhet att folk absolut inte törs vittna emot ligan. Det är inte en gång utan flera som man haft den sorgliga plikten att konstatera detta vid polisförhör. Bredvid den stora Halvarsgården ligger en annan stor gård. Där bor den 51-åriga hemmansägaren Per Johan Hedberg Sköld tillsammans med sin hustru Maria och dottern Elin. Det är av Hedberg som Granlund hyr sin stuga, och Granlund utför även en del jobb åt hemmansägaren. Det går rykten på byn att Hedberg låtit Granlund hyra hans stuga på grund av Granlunds rykte som mördare, och att han då känt sig tryggare från Halvarsligan.
men det var innan Granlund själv blev medlem. Det har nämligen under lång tid rådit osämja mellan honom och framförallt ligans ledare Johan Oskar Hedman. Och nu, i och med ligans upptrappning, har det hela gått så långt att Per Johan nu fruktar för sitt liv och planerar att flytta därifrån. Och det är Granlund som Hedberg fruktar mest av alla. Den lättretliga och allt för ofta onyktra Granlund stryker nästan dagligen omkring i Halvars. Och när han är full blir han även kvinnogalen och han ofredar ofta traktens kvinnor med ihärdiga och tafatta försök till närmanden. Många gånger blir situationerna både våldsamma och allvarliga. Alla i trakten vet att Granlund suttit i fängelse på grund av ett våldtäktsförsök efter att han först under lång tid terroriserat kvinnan. Och nu är det Hedbergs hustru Maria som blir speciellt utsatt för Granlunds iver. Det hela kulminerar en kväll när Granlund kommer hem till Hedbergs gård där Maria är ensam hemma. Han tvingas in i huset och anklagar felaktigt Maria för att tidigare under dagen tagit hans portmonnä. Han griper hårt tag om henne och brottar ner henne på golvet. Samtidigt kommer dock Per Johan hem och ser till sin fasa vad som håller på att hända. Per Johan hoppar på honom och börjar slå honom ursinnigslöst. Månader av frustration över Granlunds terroriserande får nu sitt utlopp. Och Granlund får den kvällen ett rejält kokstryk så att han får alla färgerna i ögonen. Det är nu, från den här stunden, som Granlund och Hedberg blir bittra fiender. I Halvarsgården planerar nu ligan hur problemet Hedberg ska tas bort. Det är nu i mitten av juli 1916 och redan under morgontimmarna är denna onsdag väldigt varm. Per Johan Hedberg Sköld ska under förmiddagen köra kolved till milan vid Främmenbergets gruva och idag får han dessutom sällskap av dottern Elin ska hjälpa till. Per Johan ser bara sin hustru Maria på håll när de åker från gården. Han tänker för en kort sekund att han borde stanna vagnen och gå och krama om henne som han brukar göra varje morgon. Men han stannar inte, utan de fortsätter att åka. De ska ju bara vara borta ett litet tag och han kommer snart att vara hemma igen. De åker sakta med häst och vagn längs skogsvägen mot Främmenberget. Solen bländar genom lövverket och Per Johan lär dra ner sin hatt så att den täcker halva ansiktet. Elin skrattar till. Per Johan också. De åker över de två broarna och hästens hovar ekar mot de tjocka träplankorna. Vattnet ligger så stilla och det varma ihållande vädret har nästan torrlagt kanalerna.
De hälsar sedan på det gamla trädet, som de brukar göra när de åker förbi. Och de skrattar sedan gott tillsammans. När det kommer fram sköljer plötsligt oron och sorgen över Per-Johan. Han tänker på sin älskade Maria och den gård de snart måste flytta från. Den innerligt hemska rädslan för att det när som helst skulle hända han och hans familj något. Elin tar hans hand och de tittar sakta upp på varandra. Hon säger sedan lågmält att allt snart kommer att bli bra. Per-Johan nickar, men tvivlar starkt. Samtidigt närmar sig Granlund platsen där Per-Johan och Elin befinner sig. Han går över järnvägsspåret efter det att han vaksamt gått över landsvägen från Snöklinten in till Gornäseden. Och nu, längs smala stigar och skyddande skog, närmar han sig gruvan vid Främmenberget. I hans ena hand bär han ett Remington-gevär och i hans ficka skramlar 5 patroner. När han väl kommer fram till gruvan går han upp på en intilliggande ås och ut en glänta, blickandes ner. Skogen är så tyst och stilla och i det här laget är Hedberg ensam när han plockar med veden efter att Elin har åkt iväg med ett lass. Han tänker oroligt på livet hemma på gården. Han försöker skynda sig så gott det går så att han kan åka hem till sin älskade hustru. Och det är då som tystnaden plötsligt bryts. Elin som är på väg tillbaka rycker till i isande skräck av den höga knallen. Hon försöker ivrigt intala sig att det bara var ett skott från den intilliggande skjutbanan, men innerst inne vet hon att det inte är sant. Kulan träffar Per-Johan rakt i nacken och döden är omedelbar. Första Elin ser efter att i panik sprungit fram till platsen är sin fars hatt liggandes på marken med ett gapande hål. Blodstänket för sedan hennes blick mot Per-Johans livlösa kropp. Mordmisstankarna faller direkt på Granlund. Likheterna med det mord 1901 som han stod åtalad men inte kunde bli fälld för är påtagliga och det gäller nu att agera snabbt. Kronolänsman Gottliebsson samlar till överläggning i Ludvika. Och med kännedom om Granlunds desperata läggning inser de att det nu gällde att snara honom med försiktighet.
samma kväll omringa polisen Granlunds stuga. Det knackar på dörren och innan Granlund hinner öppna stöttar det in och överrumpar honom. Polisen genomsöker nu stugan men de hittar inget mordvapen. De har däremot den misstänkte mördaren. Mordet skapar snabbt tidningsrubriker i hela landet. Det kallas för Ludvika-mordet och namnet gardist Kalle sätter skräck i läsarna. Samtidigt uppdagas mycket av det som tidigare skett i bygden, framförallt det som Halvarsligan tillskrivits. Den pågående utredningen angående mordet vid Främlingberget har blottat en på sitt sätt ståtlig och framförallt äkta obygdsromantik som man kunnat vara frestad tro för länge sedan hörde hemma endast i de gamla hedniska sagorna. Med berättelserna om den så kallade Halvarsligans framfart komma glimtar från en sagovärld som man i barndomen ryste för. En värld med stigmän och fredlösa som långt bort i de djupa skogarna levde sitt liv efter egna instinkter utan hänsyn till det ordnade samhällets fredomgärdande lagar och bruk. Vid middagstid på lördagen vallas Granlund på mordplatsen. Vallningen under ledning av kronolänsman Gottliebsson börjar redan vid Goneseden och de följer sedan samma väg som Granlund tagit under morddagen. Granlund ser nedslagen ut och talar lågmält och svarar likgiltigt. Ännu har man inte lyckats hitta mordvapnet. Ett skoavtryck på åsen därifrån skottet avlossats passar dock Granlunds kängor. Och snart hittas även tomhylsan samt den dödande kulan. Kulan hade gått igenom Hedbergs nacke och hals och sedan borrat in sig i ett intilliggande träd. Och det är också nu som mordvapnet hittas, liggandes gömt under en granruska tillsammans med den oanvända ammunitionen. Granlund medger att det är hans gevär, men bortförklaringarna är många. Bland annat säger han att han bara velat ge Hedberg ett skrämskott, men fumlat med geväret och skottet hade träffat honom istället. Men snart tar bortförklaringarna slut. Vid midnatt samma kväll som vallningen och 3 dagar efter mordet erkänner till slut Granlund att det var han som mördade Hedberg. Efter många undanflykter förklarar han att han fått honom på kornet och så fick det vara hur det ville med det. Misstankar om att Granlund utför dådet på uppdrag av någon annan finns och Granlund försöker även att några gånger under förhörets gång spela galen. Men han blir tillsagd och det hela blir bortförklarat som inget annat än ytterligare ett försök att slingra sig. Någon ånger över gärningen märks inte av. Mördaren Granlunds införpassande till strafffängelset i Falun skedde på söndagens afton. Granlund infördes av kommissarierna Larsson i Borlänge
och Nilsson i Ludvika och färden från Falu södra station upp till fängelset företogs i bil. Den gamle brottslingen såg glömsk och otrevlig ut samtidigt som han verkade fullkomligt oberörd. Granlund har under förhören vidhållit att han blivit övertalad till mordet av Halvarsligan. Och eftersom ligan sedan länge haft ett rykte om sig att göra sig kvitt med misshagliga personer så rullade på söndagens förmiddag en polisbil in vid Halvarsgården för att även anhålla Johan Oskar Hedman för mordet. Hedman förs nu till häktet i Ludvika och han säger sig vara helt oskyldig. Han förnekar också att det skulle finnas en Halvarsliga och att en sådan skulle ha övertalat Granlund att begå dådet. Han förnekar även att han och den mördade Hedberg skulle ha varit ovänner. Vad som nu följer är en långdragen rättegångsprocess där ord står mot ord. Granlund är tvär och butter, men ser samtidigt förkrossad ut och svarar med lågmäld röst. Hedman uppträder däremot obesvärat och frimodigt. Granlund berättar om hur Hedman under en lång tid försökte övertala Granlund att begå mordet. Skulle han inte utföra den hemska handlingen skulle Hedman spränga Granlunds stuga i luften och även göra sig av med Granlund själv. Om man däremot skulle skjuta Hedberg skulle han få flytta till Halvarsgården och ha det gått i alla resterande dagar i beskydd och stöd från ligans medlemmar. Söndagen den 9 juli hade det träffats en sista gång och efter detta samtal hade Granlund blivit rädd för sitt liv och vad som skulle hända om han inte gjorde som Hedman sa. Rättvisans straff var i slutändan ingenting mot vad Hedman och ligan kunde göra. Vid morgonen för mordet hade det gått runt i huvudet på honom. Han hade varken kunnat äta eller bestämma sig hur han skulle göra. Han gick sedan av och an i skogen under flera timmar, grubblande över om han skulle ta Hedbergs liv eller sitt eget. Han kunde inte komma fram till något beslut tills dess han kom fram till där Hedberg befann sig. Hedman förnekar allt Granlund säger. Samtidigt kommer det nu fram att det skulle vara svartsjuka och hämnd som lagt grunden till mordet. Hedman hade nämligen varit kär i Hedbergs hustru Maria innan dess att Hedberg hade dykt upp i Halvars för att fria till henne 25 år tidigare. Hedberg hade gift sig med Maria och för detta hade Hedman aldrig förlåtit honom för. Rykten och misstankar gjorde dock gällande att Hedman och Maria i smyg haft ett kärleksförhållande med varandra, även fast Hedman själv sedan gift sig. Och detta skulle då ha pågått under flera år. Och det var det här som hade legat till grund för det årtionden av osämja och hat mellan de två männen. Hedman hade till slut velat röja Hedberg ur vägen en gång för alla. Något han såg sin chans till genom den svagsinte Granlund. Thank you.
Den 18 oktober sker den sista rannsakningen. Under rättegången har det framkommit uppgifter om en vedstöld som Hedman utfört, och detta döms han nu för. Han blir däremot helt frikänd för sin inblandning i mordet. Granlund däremot erkänner att det var han som mördade vid det ouppklarade mordet 15 år tidigare. Och detta, tillsammans med mordet på Hedberg Sköld, döms han nu för till livstid straffarbete. Han ska dessutom ersätta vittnena samt änkan Maria och dottern Elin med begärda 500 kronor. Den nu 65-åriga Carl Ludvig Granlund mottager domen med yttre lugn. Han förflyttas nu omgående till Långholmen i Stockholm. Lugnet sprider sig slutligen över Halvars och trakten kring Ludvika. Livet återgår nu sakta till det normala. Sår som kommer ta lång tid att läka. Men människorna kämpar tappert vidare och nu äntligen fria från de hemska mardrömsåren. Men så en dag, bara några år senare, dyker plötsligt nya tidningsrubriker om den lilla byn upp. Dessutom närmar sig nu en bil Ludvika. I bilen färdas en livstidsdömd mördare som redan släpps fri och som nu återvänder till sina hemtrakter som han under flera år terroriserat.